Jag har hela, oj det är lite mörkt här inne. Jag kör med någonting som kallas för auto på kameran. Vi får se hur bra den automatiserar den här mörkret i bilen så att säga. Jag är på väg ner till kontoret och här bak så har jag verkligen hela min setup med mig som jag har hemifrån, det vill säga dator, stol, ljudprylar, webcam, tangentbord. Jag har rubbet med mig hemifrån, hela setupen, och anledningen till det är att jag ska flytta ner allting ner till kontoret. Karo har lite ont i nacken så hon behöver ligga hemma nu några ett par dagar på sin semester, och jag har massvis med filmer eller videos som jag ska spela in eftersom både Softis och Figgen åker faktiskt på semester några dagar inom kort, så då måste vi förbereda massa videos. Vi måste förbereda massa videos och därför så ska jag ta ner allting till kontoret så att jag kan sitta på kontoret och spela in mängder med videos. Jajamän, så är det faktiskt. Och när jag ändå flyttar ner allting på kontoret så känner jag lite så här att ja men sitter jag och spelar in videos på kontoret så kan jag också ta lite pauser lite då och då och gå ut och jaga lite Pokémons, för det är ett vattenområde precis utanför mitt kontor och där kanske jag hittar lite Pokisar som jag inte redan har sedan innan. Men först och främst så ska vi ta och flytta upp allting härifrån upp till kontoret. Sen att man är lite så här halvstressad gör ju faktiskt inte saker bättre heller. Jag ska vara klar om en halvtimme för jag ska till, jag ska på bio. Jo, jag ska på bio. Jag ska på den nya Star Trek Beyond. Nej, vad heter den? Den nya Star Trek filmen i alla fall. Ljudprylar. Skärm. Papperslapp. Sist, men inte minst, datorn. Innan bion börjar nu, den börjar om... Shit. Jag tror att jag hinner springa ner här bakom och se ifall jag kan hitta någon ny Pokémon som jag inte har sedan innan. Så jag tänkte jag skulle försöka och se om jag hittar det. Hittar jag det så hittar jag det. Hittar jag det inte så blir det ingenting i videon. Jag vill bara berätta lite för er. Jag tänkte lägga upp en Pokémon-video idag. Men jag har verkligen haft jättemycket att göra. Jag har haft. Jag har spelat in med Softis hela dagen. Jag har gjort lite andra saker. Och sedan så tänkte jag åka ut nu och fånga lite Pokémon och göra en video. Men så dök det här upp med bion och så ska vi äta middag innan. Så ja, det får bli en... eventuellt en Pockis-video imorgon istället. Jag ska försöka och hinna med sätta upp lite setup här och springa ut, kolla ifall jag hittar en Pokémon. Och sedan ska jag hem, byta om, fast dusch innan, ner och äta middag och sen på bio. Om inte annat så ses vi imorgon. Det blåser sjukt mycket, jag får hoppas att ni hör någonting. Men jag såg den här lilla rackaren här, den här gråa här. Den har inte jag sedan innan och den ser eftertraktad ut. Så jag ska se ifall jag hittar den. Om inte så är det inte så mycket jag kan göra. Däremot så kan jag faktiskt ta och där dök upp en liten Drowsy. Han har vi inte sett förut, eller hur? Han är helt ny för oss. 321 var han i alla fall. Börjat få in det här snisket med skruvbollarna nu faktiskt. Det går ganska bra. Om man bara vill stanna i bollen, det vill säga. Vilket han ville. Awesome! Jag ska försöka att inte göra en sån här grej som Mangan gjorde häromdagen. Trampa rätt ner i hundskit. Alla de här pockisarna som jag har här, de har jag ju fått sedan innan. Jag hade önskat att jag i alla fall hittade någon ny nere vid strandkanten liksom, eller nere vid vattenkanten. Den där lilla okända jäken, han har försvunnit, så jag har uppenbarligen gått åt helt fel håll liksom. Men vi fortsätter en liten bit till så ser vi ifall det dyker upp någonting. Level 80, så det är ingenting att spara heller liksom. Vi tar han. Han dodgar den. Där, ja. Bra. Bra där. Bra där. Nej, det är lönlöst. Jag har varit... jag var över, nu ser ni inte den bron där. Men där borta går en väg. Över den vägen går en bro. Om man går över den bron så kommer man till en korsning.
Jag var där borta, jag hittade inte en enda Pokémon på hela vägen dit. Jag har inte hittat en enda Pokémon på hela vägen hit igen. Jag tänkte att jag skulle testa ett nytt område nu idag, nere vid vattnet och hitta nya Pokisar. Jag hittade en Pokis, nej jag hittade två Pokisar på hela kvart 20 minuter. Det var en liten fail, det var en fail tyvärr. Imorgon så ska jag testa ett nytt område, det är också i vattnet men det är på andra sidan stan. Så jag hoppas på bättre tur där. Jag har precis satt upp setupen här nere på kontoret och klockan är 10:05. Bion var grym, vi kollade som sagt på Star Trek Beyond heter den. Den var skitbra och som ni vet, nej det är inte säkert att ni vet det, men Star Trek-filmerna, i alla fall de tre senaste filmerna är, jag gillar dem skarpt. Men jag har i alla fall satt upp min setup som jag brukar ha hemma, har jag satt upp här på kontoret och det ser ut ungefär så här. Drönare kan vara bra att ha om vi ska göra någon vlogg någon gång. Ljudpryl, spegel, mikrofon, skärm, webcam, tangentbord, mus, kontroll, mina hörlurar, min speldator, min gamla speldator, telefon. Stol också, mycket viktigt, får ej glömmas, en bekväm stol. Så här ser min spelsetup ut just nu, det är som sagt samma som jag hade innan. Den ska uppgraderas efter vart, men som sagt, Karo har lite ont i nacken så jag tänkte att hon får hemmet för sig själv så slipper jag sitta hemma och skrika och spela in. Då tar jag ner sakerna i kontoret så sitter jag här och spelar på dagarna istället. Så ser det ut. Och en annan sak, på väg hem ifrån bion förut, nej inte på väg hem från bion, på väg ner till kontoret från hemmet, så kläckte jag ett 5 kilometers ägg och jag fick den här lilla rackaren. Vad händer här? Ge mig någonting coolt nu då, det var länge sedan jag fick någonting coolt i ett ägg. Det är ett 5 kilometers ägg i och för sig. Jag fick en häst, nej, det är en på Odo, får jag sjukt mycket XP också, 2000 XP för jag kläckte någonting helt nytt, 736, skojar du eller? Vad blir den här ifall jag är Volvo liksom? 19 candy har jag redan för att jag kläckte den i ett ägg, 736, ja, screenshot, bonk, på nyta, shit, den här är nog bra, jag måste kolla upp vad den här är för level. Eller ja, om den är bra liksom. 736 CP. Jag måste kolla upp vad som är max CP på den här. På nytan. Ja, det här var ett sjukt härligt catch alltså. Tack så mycket. Där ja. Där satt den. Nice. 15 pokebollar och lite annat skit egentligen. Raspberryn där är nice. Den behöver jag. Men det här var en bra kväll. Oj, oj, oj. Så den lilla ponnin har jag väntat på sedan igår. För det var först då jag såg den som en liten utgråd ponny på skärmen. Och idag fick jag den i ett ägg. Och det var sjukt härlig level. För den kan jag evolva sen och få en potentiellt sett bra level på den här lilla ponnin. Och det var allt för dagens video. Glöm nu inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in morgondagens video. Om ni vill det. Så ses vi då. Ha det gött nu.